gänget, god morgon och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Alltså ni måste ju tänka att jag är helt galen som är uppe så här tidigt på en lördag. Nu är klockan 07:47 och alltså jag har bara väntat på att klockan ska bli tillräckligt mycket för att jag ska få åka till stallet och åka till Melvin. Men alltså jag är inte sån här i vanliga fall, utan anledningen att jag är så morgonpigg idag, det är ju för att jag har precis kommit hem från Thailand. Så jag är jetlaggad och fördelen när man åker från Thailand till Sverige är ju att man är trött på kvällen och väldigt pigg på morgonen. Så att jag liksom passar på att utnyttja det här. Men nu måste jag säga att alltså, att vakna klockan 16:30 är ju inte riktigt hållbart längden. Så att jag behöver liksom ställa om tiden lite. Men jag tycker det är väldigt härligt också att vara så här pigg på morgonen. Och liksom vara på väg till stallet. Jag har ju varit vaken hur länge som helst redan. Och klockan är inte ens 8. Men så kände jag också så här, jag måste lugna mig lite för jag kan ju inte åka till Melvin innan hans morgonfodring. Alltså han har inte varit i Thailand, så att han är nog inte morgonpigg. Så han kommer ju bara undra, vad gör du här människa? Åk hem och sov, det är lördag. Men i alla fall, jag ska åka till stallet nu. Solen har typ precis gått upp och det ser ut att bli en jättefin dag. Blå himmel, jag är så peppad på att vara tillbaka i Sverige. Jag är så peppad på att vlogga. Jag är taggad på att träna med Melvin. Idag har vi ingen träning, jag ska rida honom själv. Men ja, det är bara en väldigt härlig dag. Och en sak som jag har tänkt att visa er idag, som jag har fått frågor om, som jag liksom tänkt att jag ska visa ordentligt idag, det är mina rutiner inför ett ridpass med Melvin. Så att, det ska ni få se idag. Och jag hoppas att ni kanske kan få något litet tips på vad man kan addera i sin rutin inför ridpass. Så, välkomna till en ny vlogg. Det är lördag, det är härligt. Vi ska åka till stallet. Jag behöver några såna här nu när jag ska bekämpa min jetlag, för jag kommer bli jättetrött snart. Men nu kör vi. Nu åker vi till stallet. Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det var så härligt i Thailand. Jag och Kalle hade det jättebra. Det var jag och Kalle som var där. Det var vår första resa ihop och det var så mysigt och ja, helt underbart var det. Och idag är det faktiskt så att efter jag varit i stallet, jag kommer tillbaka någon gång typ vid lunch, och i eftermiddag kväll så har Kalle planerat någon överraskning till mig. Jag har ingen aning om vad han har planerat. Han verkar väldigt taggad i alla fall och ja. Så att just nu har jag absolut ingen aning. Men jag tänker att det får vi se här under dagens gång. Så att ni får också se vad det är Kalle har planerat till oss idag. Jag tror att det kanske är, det är ju Alla hjärtans dag på tisdag. Så att jag tror att det är liksom en Alla hjärtans dag överraskning nu eftersom att det är helg. Så ja, väldigt härlig lördag framför oss. Nu drar vi till stallet. Nu har jag precis kommit fram till stallet. Melvin är ute i hagen. Jag ska bara byta om. Jag har på mig sneakers och en vanlig jacka. Så jag ska bara byta om till rätt skor. Och oj, jäklar vad halt det var här. Rätt skor och rätt jacka. Och sen ska jag gå och hämta honom i hagen. Jag vet inte om ni ser honom där borta. Men han står där i alla fall. Men medan jag byter om så ska ni få ett litet tips av mig. Så att spetsa öronen nu. Nu hör ni, är det dags att prata om någonting som vi alla påverkas av, framförallt i dessa tider, och det är vår privatekonomi. Man kanske har märkt att det är betydligt svårare att spara pengar, få pengar att räcka hela månaden. Allting är dyrare nu och det märker vi av. Kanske framförallt vi hästmänniskor som också har väldigt mycket utgifter till våra hästar. Det är ju liksom, det har ju påverkat även där. Så för min egen del i alla fall så försöker jag verkligen att spara in på onödiga utgifter. En sak som jag har gjort för att spara på kostnader, det är att jag har blivit mycket bättre på att laga matlådor. Så att jag inte köper lunch ute, utan att jag kan ta med mig en matlåda istället och äta i stallet eller innan jag åker till stallet eller sådär. Så det är en sak som jag har gjort som känns väldigt bra. Och jag märker av stor skillnad också faktiskt i min plånbok. Och ett tips jag har, det är att ladda ner Anyfins app. Den här appen är jättebra om man vill få lite bättre koll på sin privatekonomi. För att i appen så finns det olika widgetar som hjälper oss att hålla koll på frekventa utgifter. Om man har massa prenumerationer som bara ligger och tickar pengar. Vi får helt enkelt en bättre bild över vår ekonomi.
Och efter att man har fått lite bättre koll på sin ekonomi i appen så kan man ju också göra aktiva val för att spara lite mer pengar och få lite mer pengar över varje månad. Man kanske vill bygga upp en liten buffert och spara pengar, och då är det bra att dra ner på såna här onödiga kostnader och utgifter, vilket man får en väldigt bra överblick av i appen. En funktion som jag gillar mycket, det är också att man kan se exakt hur mycket pengar man har kvar varje dag fram till nästa lön. Och det blir lite mer verkligt då i huvudet, så här, hur mycket pengar har jag faktiskt att röra mig med varje dag för att lönen ska räcka hela månaden. Och någonting som jag vill slå ett extra slag för idag, det är Anyfins funktion sänk din ränta. För i dessa tuffa tider så är det lätt att man handlar på avbetalning, på kredit eller att man tar ett privatlån. Och det här genererar ofta i väldigt höga räntor och avgifter, så att det blir väldigt dyrt i slutändan. Och det man då kan ansöka hos Anyfin, det är att ansöka om en lägre ränta och avgifter. Och det är helt kostnadsfritt att ansöka. Och Anyfin ger dig bara ett förslag om det är så att de kan hjälpa dig. Och är det så att de kan hjälpa dig att sänka din ränta och dina avgifter, då flyttas krediterna, avbetalningsskulden eller privatlånet. Det flyttas liksom över till Anyfin, och i fortsättningen så betalar du bara av till Anyfin. Och i snitt så hjälper Anyfin sina kunder att sänka avgifterna med 48%. Så att det är verkligen värt att testa och se om Anyfin kan hjälpa dig. Det är som sagt helt kostnadsfritt att ansöka, och du får ett förslag om det är så att de kan hjälpa dig. Du kan kolla igenom det i lugn och ro, du binder inte upp dig till någonting, utan du kan läsa igenom förslaget, och väljer du att godkänna det, då betalar du fortsättningen till Anyfin. Och det är faktiskt väldigt roligt när man kommer igång med ett sparande. Man kanske vill spara ihop till ett nytt schabrak, eller en sadel, eller en liten resa i sommar, eller vad det än är. Och det som jag tycker är då roligast att dra ner på först, det är ju alla de här onödiga utgifterna som vi alla faktiskt har, och man kanske inte tänker på dem, men man får en överblick över det i Anyfins app. Och som sagt, framförallt om man har då krediter, privatlån eller har handlat på avbetalning, så är det ju jättetråkigt att lägga pengar på onödiga räntor och avgifter. Så mitt tips är att ladda ner Anyfins app, och om det är så att du sitter på det här, så kan du då ansöka och se om Anyfin kan hjälpa dig att sänka dina avgifter och räntor. Och det är som sagt helt kostnadsfritt. Nu tillbaks till mig själv och till Melvin i stallet. Jag ångrade mig lite med vilken ordning jag ska göra allting idag, för jag ska mocka också. Man mockar nämligen sin box själv på helgen, och idag är det lördag, så jag tänker att jag börjar med att mocka boxen, och sen så hämtar jag Melvin och rider. Jag ska också mocka hagen idag och fylla på hans vatten i hagen, men det tänker jag att jag gör efter jag har ridit. Så, nu ska jag hämta den här. Oj. Så är boxen mockad och jag har lagt fram alla grejer. Det är en rutin som jag faktiskt brukar göra, att jag lägger fram allting i förväg innan jag hämtar Melvin och sätter igång med det. Jag tycker det är skönt liksom, ha allting framme, tänk ut vad han ska ha på sig. Idag blir det svarta skydd och svart schabrak. Och hej Melvin! Här står han i hagen. Alltid när jag tar in honom från hagen så brukar jag ta in honom i boxen och se om han vill kissa. Och han har lärt sig det här, så han är väldigt duktig, för att om han är då kissnödig, då ställer han sig direkt och kissar, och sen kan jag ta ut honom och göra ordning honom. Nu är då klockan så tidigt, så att han har ju precis typ gått ut i hagen för någon timme sedan. Så idag tänker jag att jag inte behöver göra det, men det är annars en rutin som jag har. Gud, minns ni när man var liten? Jag gjorde i alla fall det när jag var liten. När man skulle hämta en häst i hagen, då hängde man grimma så här på axeln. Det var liksom lite känsla i det. Hänga grimman på axeln och gå in och hämta hästen. Jag bara gjorde det nu av
rutin. Väldigt mysigt. Hej Melvin, ska du komma och möta mig? Ska du komma och möta mig kanske? Hej, då får jag gå till dig då. Då får väl jag traska Melvin. Hej, ska du komma? Ja, duktig. Hej gubben. Hej fina killen. Han bara, har du någonting jag kan äta? Har du något snacks? Jag har faktiskt ingen snacks idag, men det var ganska taskigt av mig. Så planen idag är att rida ett pass. Om det känns bra kommer jag göra lite byten också. Jag har ju bara ridit 2 dagar sedan jag kom hem från Thailand. Så att, och han har inte bara vilat när jag varit i Thailand, utan mamma har longerat honom. Hon har promenerat honom och sen har Matilda som har stallet här. Hon har faktiskt ridit honom 2 gånger och bara joggat honom. Så att han har ändå fått springa lite grann. Ja. Ah, en varm hästmule. Bästa som finns. Bästa som finns. Jag vet att ni gillar när jag gör voice-over, så därför tänkte jag göra det idag. Jag börjar med att sätta på solariet och sen tar jag av Melvin alla hans kläder, täcken, skydd som han har på sig i hagen. Och efter det så är det dags att börja med glansspray i svansen. Jag borstar också igenom manen och pannluggen. Det här glanssprayet heter Silky och är från NAF, vilket jag tycker det är jättebra glanssprayet. Det reder ut bra och svansen håller sig fin. Jag börjar borsta så här nerifrån och så håller jag emot hela tiden. Melvin har väldigt fin svans så jag vill inte slita på den i onödan. Jag använder också det här serumet i svansen som jag värmer upp lite mellan händerna. Och sen bara stryker i hela svansen och fokuserar lite extra på topparna. Ja, det här är ju varje hästmänniskas dagliga arbete som sker. Så det ingår också i rutinen. Nästan alltid i alla fall. Dags att borsta. Den här borsten brukar jag använda både på huvudet och kroppen. Och Melvin tycker väldigt skönt att bli borstad på huvudet. Så att jag lägger lite extra tid där. Kroppen gillar han inte lika mycket att bli borstad på. Som ni ser. Han är lite otålig. Han skrapar lite. Han ser lite sur ut. Men ja. Han får helt enkelt stå ut. För att borsta behöver man. Jag känner också igenom hans kropp medan jag borstar, så att jag kollar efter om han har något sår eller om han skulle ha någon svullnad eller någon värme någonstans, så att jag ser helt enkelt hur status är för dagen. Sen är det dags att rykta. Även det här är han inte ett superfan av, men jag ryktar på. Han fäller sjukt mycket just nu, så att jag blir helt hårig på hela min jacka och hela mina kläder, och det bara far hår överallt. Men det är väl såna tider nu. Är det någon som känner igen sig? Sen är det dags för våtservetter och vaselin. Och det här använder jag på ögon och mule. Jag är alltid så här när jag tar fram våtservetterna. Och jag börjar alltid med att torka hans ögon. Och sen så använder jag samma våtservett då. Runt näsan för att få bort smuts. Vaselin i mungiporna för att mjukgöra och göra så att det inte blir lika mycket friktion från bettet. Skydden åker på. Jag har senskydd fram och de här luddskydden bak. Gosar lite med stallhunden här. Och sen använder jag en sån här liten piggborste. Finns att köpa på typ Granngården. Den är faktiskt från hundavdelningen. Men den borstar jag i alla fall renfällen med varje dag. För att få bort svett och sånt från den. Och sen på med schabraket och på med sadeln. Jag börjar med att spänna jorden lite lätt. Och sen så spänner jag mer allt eftersom. Melvin har inte någon sadeltvång eller sådär. Så att det, men ändå, det är skönare för honom att ta det lite successivt. På med täcket, det är ju kallt nu så att det behövs. Tömma skopan behöver också göras så att det gör jag bara farten. Sen är det dags att ordning mig själv. Jag sätter på mig hjälmen. Jag gillar att rida med en hästsvans så här bara som jag sätter lågt. På med hjälmen och sen på med stövlarna och sporrarna. Mina stövlar ser väldigt smutsiga ut ser jag här nu. Så de behöver putsas av lite grann, men det får bli en annan dag. På med kandaret och ja, helt enkelt se till så att det sitter bra, spänna alla remmar. Melvin ser lagom uttråkad ut när jag gör det här, men spänna sadeljorden lite till också. Och sen på med tjocka jackan och på med ridhandskarna. Och sen är det dags att rida.
Så där, där har ni mina rutiner inför ett ridpass på Melvin. Det är, ja, det är så där jag gör faktiskt varje dag. Om ni tyckte att det här var kul att se och höra hur jag gör och hur jag tänker och sådär. Och ni kanske vill ha en rutiner efter ett ridpass. Då får ni gärna lämna en kommentar här nere så kan jag fixa det. Nu är det dags att rida. Jag har ju inte någon med mig idag. Så det kommer bli svårt att filma det. Men ni får såklart en liten rapport efter hur dagsformen var idag. Melvin var så himla fin och duktig idag. Jag gjorde faktiskt lite byten och det kändes väldigt bra för att inte ha gjort det på typ 2 veckor nu eftersom jag har varit borta. Han var verkligen jättefin, lugn, duktig och jag tror att jag fick till några rena byten också. Men jag tänkte på en sak när jag red som jag ska fråga er om ni känner igen er. Alltså när man inte har ridit på ett tag, typ några dagar, så tycker jag att det känns som att när man rider igen så är man lite bättre. Det är typ som att man är lite mer, som att man typ har nollställt sin känsla. Och när man då rider igen så är det som att så här, ja men man är lite mer, man är typ fräsch i sin ridkänsla. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Är det någon annan som känner så här? För jag känner faktiskt så när jag inte rider på ett tag att jag känner mig typ ännu bättre. Det är ju konstigt kanske att man känner sig bättre när man inte har ridit, men ja, är det någon som känner igen sig? Melvin är redo att gå ut i hagen igen. Jag ska ta med vatten och fylla på i hagen. Ja, det är otålig nu. Han ska få äta lite lunch ute i hagen alldeles strax. Och jag också kommit till ett beslut att jag ska inte mocka hagen idag. För att det är så isigt och snöigt så jag tänker att jag väntar någon dag tills det har smält. Så mockar jag då istället. Så nu är det bara att ta ut Melvin, ta ut vattnet och sen smörja. Så. Hej då Melvin! Stallet. Klockan är 11:30. Jag åkte hemifrån 7:45 typ. Alltså jag förstår inte hur timmarna kan gå så fort i stallet. Det bara flyger förbi tycker jag. Men nu ska jag åka hem. Alltså jag håller på att hungra ihjäl. Jag är så hungrig så att jag vet inte hur jag ska ta vägen. Jag ska skriva till Kalle nu för han sa att han skulle fixa lite lunch till jag kommer hem. Så ja, nu drar vi och käkar lunch. Hej! Alltså kolla vad man kommer hem till. Lagad lunch. Bästa. Och tända ljus. Så mysigt. Nelly har trött på sig för hon har gjort illa tassen. Men den ser mycket bättre ut nu. Men hon har trött på sig. Den där lunchen slängde jag i mig snabbt som vardag. Jag var så himla hungrig. Och nu ska jag dricka upp mitt vatten. Jag försöker bli bättre på att dricka vatten. Så att det här glaset ska jag dricka. Sen ska jag göra en jättegod kaffe. Jag vet inte om ni har sett det. Jag har sett det på TikTok och sådär. Man tar is, man gör kaffe och sen så häller man på sån här proteindryck. Jag har testat med chokladsmak och det blir så himla gott. Så jag tänkte göra en sån och sen är det dags att packa lite. Jag vet ju inte som sagt vad jag och Kalle ska göra. Kalle har hittat på någon överraskning och han har sagt att jag ska packa lite grejer. Han ska säga sen vad det är jag ska packa. Så det är jättespännande att se vad vi ska hitta på. Så först och främst ett glas då. Med en isbit i. Så
Sen så gillar inte jag mitt kaffe för starkt, så jag tar i lite oat också. Så där. En protein shake. Ja, tar inte riktigt hela, men typ så. Mm. Det här är så himla gott. Vad är det du har hittat på? Verkligen snart. Berätta. Kan inte. Du får vänta. Du kan inte vänta. Jag är otålig. Jag har förväntat på. Jätte. Jag undrar vad du har hittat på för något. Vad tror du att det är? Ingen aning. Du har inte en aning. Nej, jag har ingen aning. Jag vet ju att vi ska lämna ifrån oss hundarna. Min moster ska passa dem. Du tippade ju landet förut. Ja, men det har jag strukit nu för att jag tänker då skulle vi kunna ta med oss hundarna. Har du fått den som är för sändning? Okej, jag är redo. Jag med. Dravi. Nu är vi då på väg till den här överraskningen. Vi har lämnat hundarna. Du har Kalle... ingen aning om vart vi ska någonstans. Nej, Kalle vägrar säga. Vart går vi just nu? Men nu går vi först och ska ta en kaffe. Vi ska vänta in någon tid lite grann. Exakt. Så vi ska gå och ta en kaffe först. Exakt. Älskar överraskning. Staycation. Mm. På diplomat. Så mysigt, ja. Så mysigt med staycation. Du är gullig som har bokat det här. Nej, vad mysigt rum. Faktiskt otroligt. Jättemysigt, liten trappa också. Här ska vi bo. Här ska vi bo, checkar vi in. Vet du om att du är världens bästa människa? Vi har precis varit nere och tagit ett glas och ätit lite pommes frites. Bra vinkel på mig, eller? Och nu har vi bytt om. Du är liksom för långt, han är utanför bild. Nu har vi bytt om och ska gå och käka middag någonstans som jag fortfarande inte vet vad det är. Och jag tänkte avsluta vloggen. Men glöm inte att spana in Anyfin om du inte redan har gjort det och kolla om de kan hjälpa dig. Jag lägger information och länkar här nere i beskrivningen. Så kolla in det så ses vi i nästa video. Prenumerera, subscriba, samma sak likea. Med det. Ja. Kommentera. Ja. Allt. Exakt. Gör allt. Vi ses i nästa video. Puss och kram. Hejdå. Arrivederci.